Kristi brud Åsa Waldau har tvingats lämna Knutby. Den nuvarande Knutbypastorn Peter Jenbeck berättar att Waldau och pastorn Urban Fält återfått alldeles för mycket makt i församlingen och därför körs de bort. Det skriver den kristna tidningen Dagen. Jenbeck fortsätter med att det varit en osund kultur kring Waldau som församlingen kände att de måste göra upp med. 2004 skakades den lilla församlingen Knutby tillsammans med hela Sverige av ett mord och ett mordförsök. I det så kallade Knutby-dramat sköt barnflickan Sara Svensson ihjäl pastorn Helge Fossmos fru Alexandra och skottskadade grannen Daniel Linde. Åsa Waldau, kallad Kristi brud, var också pastor i församlingen i Knutby. Mördade Alexandra Fossmo var hennes syster. Åsa Waldau ska ha lämnat Knutby för bara någon vecka sedan, skriver Dagen. Enligt Peter Jenbeck, nuvarande pastor i Philadelphia-församlingen i Knutby, så har Waldau tvingats från orten. Urban Fält ska ha lämnat Knutby redan för 2 månader sedan. Dagen skriver att han tvingades bort från pastorsposten för att ha missbrukat den.